How did I do, dude? I know. Yeah? Ja, det är lugnt. Jag har den här. Jag satt i guld med benet innan så lite. Vad roligt. Vad tog den på? Den bryna räken. Men du har en hel drös. Ja, jag förstår det. Men ja, men det är bra. Precis när vågen kom så rullade ju linan så hade jag slått linan. Du får lägga upp den så jag får ta en bra bild på det. Och hålla upp den. Det är jättefint. Det är riktigt fint. Jag med dig också. Ja. Någonting sånt. Ja, det duger. Det ska vi gå. Och så var det så. Kanon! Ja. Men det hade tagit ganska långt och den satt rejält långt ner. Ja. Och när det blödde lite tänkte jag, då kan jag inte släppa det lite för långt. Men jag tog den så släppte fjällen. Ja, jag ser det. Du har ju där ja. Då. Så det är lugnt. Den var uppe och vände på stenen. Den gick ju rätt upp i luften. Ja, ja, det förstår jag. Vi såg att den hade ju släppt där. Ja, ja. Där då. Det är fint. Då får vi ta upp den. Ja. Är det okej? Vi stannar och fortsätter fiska. Ja, vi kan gå upp till bilen om du vill. Ska du slänga in den? Den var nog flöt. Men ta i gällan och... Där, och simma ett finger. Kan du ta så? Det är lättare att bära den upp. Jag har våg med mig. Vi kan väga den och se. Vi kan väga den. Jag har våg med mig. Jag måste skoja och höra vad den väger. Meter innan för kastar jag mellan, där är ju två stenar till utanför. Så kom det sen jävla jättebra. 55. Ja. Det var en sån jävla bok så jag liksom vände mig om för att det skulle bli det. Så jag vinade liksom runt snacken. Det dör jag två drag så bara spann det. Så jag tar den så lade jag flugan och... Du har flugan där också på den va? Det är samma som... Ja, det är den bruna favoriten. Ja, ja den duger. Sen har du den på. Ja, jag har den många. Jag fyller på lagret. Ja. Vi går av vägen.